Då så, då är den fjärde SM-finalen igång. Det är Södertälje med det första anfallet. Blir av med bollen. Sigurdsson igen. Sådär, sådär, sådär. Tandlad. Garcia. Stolpe in. Sätter den. Ja, Sigurdsson kommer nog inte missa de där skotten idag. Det tror jag inte. Nej. Ja, det känns som att de borde varit mer stressat. Gör han bra. Erik Adams i alla fall. Tandlad försöker. Det gör han bra. Oj, vilken passning! Underbar passning, Marcus Tyus. Ska avslutet komma, 3 sekunder på skottklockan. Ja, då gör man så där. Kommer ihåg när han sa att han inte hade gjort så mycket poäng, Hilliard? Nu är han uppe i 13. Mm. Men det blir så uppenbart när det är så långt ut och det blir väldigt synligt. Absolut. Och det är då ofta de flesta foulsen kanske de blåser dem där uppe. Men ja. Tyus för 3! Så haltar han därifrån. Marcus och haltar därifrån. Halvtidsvisslan går. Oh. Oj! Nej, istället blir det nog för Boråsfansen att packa väskorna för att ni ska till Södertälje på söndag. Garcia för 2. Ja, får i 2 med hjälp av spelarna. Sigurdsson. Oj! Ja, det är härligt. Det där unnar man Sigurdsson. Ja, nu är Garcia och Fredrik Andersson är väl som är lite luven på varandra och kommer Hilliard. Klockan där. Ja, Simon Gunnarsson svävar in för en dunk. Ja, jag är otroligt nyfiken faktiskt på hur matchen på söndag kommer att vara. Jag förväntar mig på alla sätt en fantastisk match. Men roligt för Borås, där får man verkligen ge dem. Vilken ja, de har gjort en fullkomligt fenomenal insats när det gäller som mest. De står med ryggen mot väggen. De har 0-3. Måste vinna den här matchen och kliver ut och gör det på ett väldigt förtjänstfullt sätt. De sätter ju takt, bestämmer sig direkt vilka som ska bestämma här i Boråshallen ikväll.